Aida heter jag och du kollar på Lilla Aktuellt som sänder från sommarlov. Som ni ser, idag ska vi se om vi kan få en skymt av och kanske ett snack med sommarskuggan. Vi får kolla runt lite. Om den är ens här idag. Okej. Skuggsläm. Detta betyder att den måste vara i närheten, eller hur? Kom, häng med. Okej. Är du med? Vi har sommarskuggan. Det är väl ganska speciellt. Så här nära brukar man inte komma. Vi måste ställa frågan. Sommarskuggan, vem är du? Hjälp! Sommarskuggan tar mina åror! Fånga den! Vill du inte svara eller kan du inte svara? Varför håller du i skidor? Nej, vi får inte så mycket här. Finns det någonting du vill säga till tittarna? Du har chansen. Fånga den då! Ja, inte mycket svar därifrån. Men vi har Angelica Prick, programledare. Angelica, vad har du att säga om det som hände precis? Fånga sommarskuggan nu! Ja. Har du inget att säga till tittarna? Men den kommer ju undan! Det känns inte som vi kommer så mycket längre. Just nu, sommarskuggan är här någonstans och jakten kommer nog fortsätta hela sommaren. Tack för mig. Angelica! Angelica! What? Hej! Aida, vilken överraskning! Alex. Tittarna, säg hej till Lilla Aktuellts stjärnprogramledare Aida! Halloj. Ja, just det, jag glömde nästan bort. Ja, Angelica, det finns en extra paddel bakom dig i facket. Arg. Okay. Perfekt. Ja, det är bra med extra grejer när man har en sommarskugga 100%. Som smyger omkring här. Ja, jag håller med. Men du, vilken tajming att du kom nu. Mm. Jag ska precis dra dagens filmer. Berätta. Det är de här. Vi börjar med Los och Lupus. Vidare till Skattsökarna. Och sen Vilse i Os. Ja. Men du, är du på väg tillbaks eller du hinner inte hänga med oss lite då? Jag har en stund om jag får. Ja, jättegärna, såklart. Det är ju goda nyheter. På tal om nyheter. Ja. Kan inte du lära oss om nyheter idag när vi ändå har det här? Ja, men lite koll har jag. Jag kan berätta lite grann. Ja, såklart. Det är ju superskönt. Jag älskar att lära mig nya saker. Grym. Men du, vi ska börja och kolla lite på film. Okej. Okay. Det blir Los och Lupus. Det kommer här. Den här då. Jag läste en rolig nyhet igår. Dirky Peck, Aida Poshadi. Varför fångar inte du sommarskuggan? Du stod ju så här nära den. Angelica. Angelica. Jag är ju inte skuggjägare. Jag är journalist. Så mitt jobb är att visa och berätta vad som händer för tittarna. Men inte lägga mig i det som händer. Jag får inte göra det. Det är inte mitt jobb. Okej. Men finns det några mer regler som ni reporter och journalister måste följa? Ja. Till exempel, svårt ord. Vi måste vara opartiska. Det betyder att vi inte ska välja sida. Så till exempel, jag vill ju höra vad du har att säga. Men jag vill också höra vad sommarskuggan har att säga om ert tjafs. För jag vill höra båda sidor. Som journalist så ska man låta alla få säga sitt. Och sen så kan tittarna och vi få säga okej, det är det här som har hänt. Så det är viktigt, opartisk. En andra viktig grej. Det som journalister berättar måste vara sant. Det vill säga, journalister ska läsa på, prata med experter, kolla runt, prata med massa människor. Så att allt vi berättar helt säkert är sant.
Jätteviktigt är det. Det här är ju jätteintressant alltså. Mm. Jag har gjort en liten grej här, så följ med. Mm. Aida, du ska få berätta vad är en nyhet och inte. Till att börja med, vad är ens en nyhet? Vad är en nyhet? Enkelt sagt, en nyhet är någonting som har hänt, som folk borde få veta. Mm? Det är så liksom. Ja, alltså, men det finns ju olika nyheter. Det finns allvarliga nyheter, typ om det är en stor brand eller om det är en ny regel eller lag som alla i Sverige måste följa. Mm. Det ska vi berätta. Sen finns det också roliga och lätta nyheter som handlar om dina intressen, typ hästar eller sportnyheter eller mello eller någonting. Ja, okej. Okay. Och ovanliga grejer också. Om något superovanligt händer. Eller... Vi har lite exempel här. Ja, vi kan kolla. Ja, som jag börjar dra. Fåglar bajsar ner sommarlovskojan. Är det en nyhet eller inte? Ja, alltså är det supermånga, är det mycket bajs, rekordmycket bajs, världsrekord typ, ja. Ovanlig händelse. Det tror jag ju inte att det skulle vara. Det är lite bajs bara. Ingen nyhet Alex. Nej, okej. Okay. Mm. Okej, men den här då? Sommarlov utan publik. Mm. Den har vi ju berättat om. Och även alltså andra nyheter har berättat om det här. Det här är en ganska viktig nyhet för att folk måste få veta så de inte dyker upp här och tror att det de kan. Och också för att det är ju för säkerhets skull att man inte ska smitta varann med om man är snuvig eller hostig och så. Så den är viktig. Folk borde få veta nyhet. Den här är viktig. Angelica glömde spola på toan. Mm. Mm. Jag känner att folk inte behöver veta det. Ja, kanske inte. Men om det inte var något speciellt som du råkade skapa där, någonting otroligt. Guld, var det guld? Kan ha varit guld. Om det var guld, är det nyhet? Var det det? Nej, vi behöver inte veta om det. Mm, nästa, kanske. Ja, det är jag. Alex ska bli pappa. Ja. Mm, det här kan man ju säga. Jag tror många vill veta. Bara för att de är intresserade, deras intresse, folk bryr sig om sommarlov. Och du kanske blir pappaledig också och ska vara hemma. Just det. Då vill de veta var du tog vägen. Så det är kanske lite så här nöjesnyhet, intressenyhet. Just det. Mm. Den här då. Sommarskuggan nummer 5 är fångad och avslöjad. Ja, det här är ju en ganska stor nyhet. För att det här är någonting som alla vill veta. Grejen är att jag vet inte om det är sant eller? Nej, det är inte sant. Har det hänt nu? Nej, tyvärr. Men alltså, det kommer ju hända. Alltså, jag kommer ju fånga den förr eller senare. Mm. Men det var ljug. Önsketänkande. Men det här är också intressant, för ibland så är det ju så med nyheter att det sprids nyheter som är ljug. Ja. Alltså fake news. Ja. Hur vet man om en nyhet är sann eller inte? Man kan ställa några frågor till sig själv. Ja, okej. Okay. Först ska man tänka, vem sa den här grejen? Vem sa nyheten? Är det för någon känd nyhetsställe? Är det statsministern? Då kan man ju tro på det liksom. Mm. Men är det kanske något konstigt konto i någon app som inte har något namn? Nej, inte så sant, okej? Okay? Mm. Varför säger de det? Vill de luras eller prankas? Prankas. Mm. Bara för att det är kul för dem själva. Då kanske det inte är sant. Sen också bara tredje grejen. Fråga någon du litar på. Kolla på så här stora nyhetsställen. Sök info så kan du kolla lite läget med lite nyheten. Bra tips! Aida, jättebra. Stort tack alltså. Tack själv. Vad säger ni? Ska vi kolla lite på film? Ja, tack. Bra. Det är dags för skattsökarna. Och de kämpar för att hålla sig vakna. Oj, det är jag trött. Nu kommer ju Mo alltid vilja sova. Speciellt nu när han vet hur viktigt det är med sömn. Vår kompisklubb här på Sommarlov, den bara växer och växer. Det är så kul att se när ni skickar in bilder på era kompisarmband. Och en som är ny i klubben, det är ju Evelina. Är du med oss Evelina? Hör du mig? Ja. Ja, hej! Välkommen till Sommarlov. Tack. Jag vet ju att du har gjort den här namnleken som vi brukar köra, där man sätter en egenskap på varje bokstav i sitt namn. Så hur skulle ditt namn låta då? Empatisk. Empatisk. Det är ju ett ganska svårt ord. Men bra, jag kan förklara för er som inte vet. Empatisk är när man är bra på att känna hur andra känner. En bra egenskap. Okej, då får du fortsätta. Vänlig. Vänlig, ja. Envis. Envis, ja. Lekfull. Lekfull, det är som hade jag också. Ja. Intelligent. Intelligent, att man är smart. Mm. Nyfiken. Nyfiken, jajamensan. Och ansvarsfull. Och ansvarsfull. Det är kul att höra. Nu känns det som att vi känner varandra ännu bättre.
Jättebra egenskaper för att vara en bra kompis, tycker jag. Är du bra på att beskriva vägen, skulle du säga? Jättebra. Ja, härligt svar. Bra. Vet du vad, Evelina? Häng kvar så hörs vi snart. Så ska vi säga hej till Lina. Hör du mig? Hallå Lina, hör du mig? Ja. Ja, det gör du. Vad bra. Du är ju också en kompis i kompisklubben. Har du hunnit göra ett sånt armband? Ja. Jag får se. Nu blandar jag ihop henne. Jättefint. Vad kul att se. Hur tycker du en bra kompis ska vara, Lina? Den ska vara snäll, rolig, omtänksam, bryr sig verkligen om en. Du ska kunna ha den väldigt länge, inte bara så där bara för tillfällen. Just det. Bara för det. Alltså inte bara använda någon. Jag håller helt med. Jättebra egenskaper, Lina. Det ska vi skriva upp på kompisplanket sen. Är du bra på att beskriva vägen för folk då? Ja. Intressant. Bra. Ni kanske undrar, varför ställer han en sån fråga? Jo, det är för att vi har en tävling som närmar sig där vi har två ubåtar som behöver vägbeskrivning för vi ska hitta kapten Doris sköldpadda Blixten. Och här har vi dem, våra ubåtar! Ja, välkomna fram, tack, Angelica, tack, Alex. Och Aida. Alltså, är inte det här de finaste ubåtarna som ni någonsin skådat? Mm. Känns det bra? Ja, känner många känslor. Ja, jag förstår det. Ni ser riktigt redo ut. Ni står liksom i tv-spelsmodet på. Evelina och Lina, vi har bestämt att Evelina, du är på lag med Angelica. Och Lina, du är på lag med Aida. Yes. Yes. Så kommer det vara. Och vi ska ju också bestämma vem ska börja i tävlingen. Vem är först ut? Jo, då ska du, Aida som är gäst idag, få välja en tallrik. Den tallriken som du väljer har ett namn på baksidan och det laget är först ut. Okej, okay. Jag kommer välja rosa. Okej. Du är säker på ditt eller... val? Ja, 100% Alex. Det står faktiskt... Aida! Får jag börja? Ditt lag är först ut. Åh, herregud. Ja, visst, ja, visst. Min ge. Okej? Okay. Ja, så är det. Men vi ska vänta lite till med tävlingen. Vi ska först värma upp. Ja, okay. Det kan ni där hemma också göra. Så vi gör det tillsammans. Mm-hmm. Så får vi ladda upp lite grann. Och hej, Evelina och Lina. Är ni med på lite uppvärmning? Vi stretchar igång så här. Ja, stretcha. Ja, jag gör lite så. Det är valfritt så här. Jag kan dra lite på huvudet så här, sidorna. Det är skönt. Och så tittar vi på film samtidigt. Okay. Det blir Vilse i Os. Nej, nej, nej. Alltså Langvidere kommer ju säkert att använda pärlan för någonting ondskefullt. Vi får se fortsättningen på fredag. Okej, nu är det äntligen dags för premiären av tävlingen. Rädda kapten Doris sköldpadda! Och dagens två ubåtar är Angelica. Ja, du är ju helt uppvänt fel här. Där! Så, där. Och Aida. Och de ser absolut inte ett skvatt. Vilket är helt enligt reglerna. Därför att ni kommer att få vägbeskrivning och hjälp av våra två medtävlande idag. Som är Evelina och Lina. Hej! Hej. Hej. Jättebra att ni är med. Ja, men det är väl lika bra att jag visar banan. Så här kommer det gå till. Den tävlande ubåten, den åker ner för rutschkanan och ska fram här. Och då gäller det att man beskriver vägen liksom vänster, höger, tillbaks, skynda och så vidare. Ni förstår. Det första som händer är att man ska ta hoven vidare till bassängen som ligger här. Där vi har sköldpaddan Blixten som ligger här och simmar. Den hovar man upp, tar med sig Blixten och går här emellan isbergskorridoren. Inte välta någonting här. Här borta. Så kommer det vara ett vattenläckage. Den stänger man av. Sen så fortsätter man vidare här. Och där ser ni skylten. Krypa och fisk och nyckel. Det är precis det som händer. Man går in här krypandes genom fiskenätet. För att få tag på fisken här som har en nyckel på sig. Den nyckeln använder man för att öppna hänglåset. Så att man kan ta sig igenom hela vägen fram hit till mål. För att ge sköldpaddan till kapten Doris. Se så glad hon är. Då vinner man.
Och lagen har ju bara 1 minut och 30 sekunder på sig. Inte jättemycket tid alltså. Så det gäller att man skyndar sig och samarbetar. Ja, den här ska ju tillbaka såklart. Och den ubåten som kommer längst, ja, den vinner. Har ni förstått reglerna? Ja. Ja. Jättebra. Lina, du är ju först ut och ska styra Aida. Är du redo? Ja. Kanon. Aida, är du redo? Är redo. Lina, du hör mig också. Vi kör nu, eller? Ja. Okej. Okay. Perfekt, då säger jag. Klara, färdiga, kör igång! Okej, Lina, vad ska jag göra? Vad ska jag? Okej, gå rakt fram. Helt, helt rakt fram. Okej, okay. Jag gör det tills du säger stopp. Mamma, mamma, mamma. Är Alex här? Stopp. Stopp? Okej. Okay. Okej, okay, ja, stopp där. Exakt där. Okej, okay, vänd dig nu åt höger. Dit. Aj! Okej, okay, hoven. Ja, och sen ta hoven. Hit? Hit? Nej. Nej, gå liksom mer rakåt, men lite mer åt vänster. Så här? Ja, så. Ja. Jag tar ministeg och så kör. Säg bara stopp. 1 minut kvar av tävlingen. Nej. Alex, stoppa klockan. Stopp. Stopp, ja. Tror jag. Ja, stopp. Sen vänd dig åt höger. Är det här? Är det här? Jag ska ta... Ja, och sen doppa hoven i vattnet och... Nej, inte med händerna. Tar jag den? Ta... Du har den? Ja, och sen... Får jag släppa hoven? Ja, det kan du göra. Ja. Ja, vad ska jag? Vad ska jag? Lina, se vad jag ska... Ta höger. Höger? Bakåt! Bakåt, Lina? Ja, bakåt. Ja. Men ta höger, bakåt. Höger, bakåt. Ja, och gå nu rakt. Vad är det här? Gå rakt. Jag får stress på slag, Lina. Okej, okay, gå bäst. Höger nu. Okay. Vad är Alex? Alex! Rakt, rakt. 3, 2, 1. Tiden är ute. Stopp, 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 stopp. Är han här? Då får du pausa där. Får jag ta av? Aida, du kan ta av ögonbindeln. Bra jobbat. Jag ställer mig lite här. Kom jag in? Oj, förlåt. Ja. Du är inne här i isberget. Då får du stanna kvar här. Eller du får ju kliva åt sidan här så att Angelica har en chans att komma förbi också. Okej. Okay. Lina, hur tyckte du att det gick? Det gick ju sådär. Alltså Lina, förlåt, men jag tycker du var grym och jag tycker det gick ganska bra faktiskt. Jag håller faktiskt med. Men det var svårt, va? Det var jättekul. Jag älskade att ha dig i örat. Utan dig hade det aldrig gått. Ja. Du var inte så himla mycket hjälp. Nej, jag var inte till hjälp. Bra jobbat. Jättebra jobbat. Vi ska släppa in lag nummer 2. Angelica, är du redo? Alltså, smäck, däck, peck. Redo, Alex. Låter bra. Evelina, är du redo? Ja. Helt rätt svar. Då säger jag, klara, färdiga, kör igång! Kör i backen, annars hjälp mig! Okej, vad sa du? Jag tar hoven, var är den? Lite åt vänster. Lite åt vänster. Nej. Där! Backa. Nu har jag den, va? Yes, bra. Oj, jäklar! Oj, oj, nu kom lite grodan. Jag går. Backa lite. Backa lite. Ja. Lite back. Lite backa. Lite åt vänster. Vänster. Ja. En lite minut kvar. Lite så. Där. Ner. Fiska upp sköldpaddan. Är jag i vattnet? Ja, fiska. Där är vattnet. Och du har den! Har jag den? Den trillade däremot ut. Där. Men då lägger jag i den i haven faktiskt. Okej. Okay. Så. Och nu? Ja, och så går jag. 30 sekunder kvar. Vänster, vänster, vänster. Vänster. Backa lite. Back. 20 sekunder kvar. Backa. Och så vänster. Fem. Och så blå fram. Vänster. Bra jobbat! Du får titta nu. Kom, Majda, så att vi samlar oss här. Det blev faktiskt helt oavgjort. Och jag skulle säga att det var en fantastisk premiärtävling här i sommarlov. Superbra jobbat både Lina och Evelina. Stort tack
Hej då. Tack för coaching. Tack för idag. Hej då. Tack för att du också var hos oss, Aida. Vi ses en annan dag. Hej då.